Samtliga simmare stod spända som ståltråd. Sune, som summit storartat sedan sommaren 66, skulle snart sluta. 16-åriga Stina, som symboliserade simskolans senaste sensation, serverade samtidigt socknens sexigaste silhuett. Samoa slanka slynor segrar sällan, skrävlade Sune stöddigt. Stinas smidiga senor stenade. Sådant smaklöst språk sänker stämningen, svarade Stina sårad. Sådant sorgligt snyftande sällan snart känner sminket, skrattade Sune stöddigt. Svin, suckade Stina. Så small startskottet. Samtliga simmare slängde sig så skummet skvätte. Spänningen steg sakta. Supporterskaran ställde sig som snyggt samlade soldater, skrikande sina samstämmiga sånger. Somliga smått stolliga snubbar sålde smuggelsprit som smakade skunk. 60 spänn supen. Spelsugna skummisar som saknade Solvalla satsade säkerligen större slantar. Studenter söp sedvanligt, smällare small, serpentiner slängdes, salongen sprakade, simsportens slutsäsong skapade sannerligen stadens största spektakel. Se! Så snabbt Stina simmar! Skrek så Stinas syster, Susanne, som suttit stel som sten sedan starten. Så sant! Stina simmar snusket snabbt. Samtidigt sviker styrkan Sune som stundtals simmar sämre. Situationen sporrar Stina som satsar stenhårt. Skulle 16-åriga Stina spöa succésimmaren Sune? Sekunden senare stivnar Sunes snopp. Stinas syndigt sexiga simstil störde säkerligen Sune, som sällan stävjat sin sanslöst starka sexualdrift. Snoppen, som ställer sig spikrakt, styr Sune snett. Fere Sune fuddigt, spekulerar spiken snoppet. Sune snuddar snöret, skrapar sargen, slår sönder sin svinsnygga seiko samt skadar sig svårt. Satan! Så såret svider! Skrek Sune starkt. Sakteligen sänkte sig ståndet. Sunes sponsorer, som således såg Stina simma sista spurtsträckan solo, slängde snabbt sina signerade slipsar. Stinas stora silikonstrutar skulle stämpla som sabotage, skrek Sune som samtidigt snöt sig så salongen skakade. Strida strömmar sekt snor smyckade Sunes sargade skuldror. Somliga supportrar som såg Sunes söliga sekret spydde. Så stundar slutligen Sunes största skräckscenario. Stina segrar! Supporterskaran saluterande sånger skallade. Segern sötma smakar suveränt! Sprudlade Stina. Som svar släppte sig Sune. Synnerligen surt. Stanken som spred sig skapade stor skräck. Skrämda supporter startade slagsmål. Supportrar slogs. Sponsorer slogs.
Stinas syster Susanne slog spiken som svimmare. Slutligen stormade snuten salongen samtidigt som Sune smög sig. Sune, som sörjde sin söndersmulade stolthet, slutade snart smeka sin sambo, som snabbt stack. Separationen satte sina synliga spår. Sårad samt stupfull spelade Sune sönder sin svärfars specialbeställda Selmer-saxofon. Sammanbrottet startade Sunes slutliga sönderfall. Samvetslös skulle Sune sedermera spränga stadens sopsorteringsstation, sälja stulna smycken, skrota sin svärmors svarta Saab samt så när strypa sin stylist. Sedlös samt sannolikt stenad såg sålunda Sune samhällets skuggsida som sin slutstation. Snipp, snapp, snut. Sa såg sagan sitt snöpliga slut.